Massiva bränder skakar flera delar av Grekland. Och på en Rhodos har det brunnit i snart en hel vecka. På plats där finns vår reporter Annika Ögren. Hur är egentligen läget efter en hel veckas bränder? Ja, det är inte så bra skulle jag säga. Vi har precis kommit hit, men redan från flygplanet så kunde vi faktiskt se ut över den nordvästra delen av kusten. Och då kunde vi faktiskt knappt urskilja om det var land eller vatten, för att det låg som ett tjockt täcke eller liksom, ja, täckt. Det var rök liksom över hela ön kan man säga på den sidan. Så att läget är fortfarande allvarligt här och det brinner fortfarande på stora delar uppe i skogen här bakom mig. Och brandmännen fortsätter helt enkelt med släckningsarbetet. Det är jättevarmt, det är mellan 34 och 36 grader just nu, och nu är det ändå senare på eftermiddagen. Och även hårda vindar, främst på den norra sidan av ön, gör det extra svårt just idag för brandmännen att fortsätta släckningsarbetet. Men det brinner också på flera andra platser runt om i Grekland. Hur hanteras egentligen människorna på de här platserna som är populära både bland lokalbefolkningen men också många turister? Ja, precis. Vi är ju då på Rhodos och vi har precis kommit hit. Men redan igår så vet vi att flera hundra svenskar har evakuerats. Och det betyder alltså att de har evakuerats ifrån hotellområden till andra delar på den här ön. Många har också redan åkt hem, fick vi reda på här precis. De har flygits hem med charterbolag. Andra har då valt att vänta kvar. Och vissa har även då fått förfrågningar om de vill åka tillbaka till sina hotellområden, fast de här bränderna fortfarande pågår. Men det är både lokalbor och alltså turister då som har evakuerats. Men många, flera hundra, är fortfarande kvar här på ön. Och totalt så har man evakuerat 19 000, hörde jag en polis som hade sagt här tidigare. Du sa att räddningstjänsten jobbar på, men hur går det egentligen med släckningsarbetet? Jag skulle tillägga då att vi precis har kommit hit och att vi har pratat med en brandman hittills som håller vakt här precis bakom oss. Och han berättade att bränderna är som värst just idag på de norra delarna, alltså inte norra delen av ön utan den norra delen av branden. Och det är ju på den nordvästra sidan av ön. Och där är det som sagt hårda vindar som försvårar det här släckningsarbetet väldigt mycket. Och människor generellt ska jag säga är oroliga och tycker att det är väldigt tragiskt och sorgligt. Hur hög risk är det då att fler bränder bryter ut på Rhodos och andra delar av Grekland? Ja, just här på Rhodos så väntar man ju, det här är en värmebölja här nere och den väntas ligga i ungefär 2 veckor. Nu idag så kom den prognos att det skulle bli lite svalare på torsdag. Och med svalare så menar man typ 30-35 grader. Mm. Men så länge som vinden ligger på så är ju spridningsrisken stor. Och det är ju svårt att få kontroll. Och flera länder har även åkt hit med flygplan och helikoptrar. Och även brandmän från Rumänien har, och även andra länder har kommit hit med alltså både fordon och brandmän då för att bekämpa elden. Tack så mycket för det, Annika Ögren. Och vi ska då tillägga att grekiska myndigheter varnar för att fler bränder riskerar att bryta ut i andra delar av Grekland. Läs mer om de här bränderna på aftonbladet.se.